kan du säga hej mormor och morfar. Hej mormor. Okej, ska vi säga lite ljud? Vad säger hunden? Vad säger katten? Vad säger kaninen? Vad säger musen? Vad säger motorcykeln? Bam. Ja, vad säger motorcykeln? Boom. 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 Vad säger bilen? Tutu. Ja, tutu. Vad säger apan? Ja, apan är där uppe. Precis, apan. Apan. Vad säger lejonet? En gång till, vad säger lejonet? Vad säger ödlan? Vad säger Örjan? Kan du visa Örjan? Kan du gå och hämta Örjan? Gå är det? Kan du visa? Ja, Örjan. Det här är ödlan Örjan. Vad säger Örjan? Ja, ah, okej. Okay. Vad säger kalkonen? Jag tror att vi är klara. If you're happy, clap your hands. Klappa händerna, no. Klappa händerna när du är riktigt klar. Klappa händerna när du är riktigt klar. Du kan också glädja andra som på denna jorden vandra. Klappa händerna när du är riktigt klar. Klapp, klapp. Stampa fötterna när du är riktigt klar. Stamp, stamp. Stampa fötterna när du är riktigt klar. Stamp, stamp. Du kan också glädja andra som på denna jorden vandra. Stampa fötterna när du är riktigt klar. Kan du säga hej hej? Kan du säga jag älskar dig? Jag älskar mormor. Kan du säga jag älskar morfar? Jag älskar morfar. Kan du säga hej då? Hej då. Säg puss puss.